Ett rack, två rack, tre rack, fyra. Fem rack, sex rack. Och så där fler. Ja, så ska det se ut. Ett rack, två rack. Wow! Men vad är... ser dig för, Marco? Jenna! Vad gör du här? Vi behöver ha några saker inför vår seans ikväll. Men det luktar min rumpa parfym. Hej! Det klagar ingen på. Utsökt. Ja, luktar gott. Sluta lukta på mig!